Ja, den økte aktiviteten også på russisk side har jo gjort at det nordiske forsvarssamarbeidet har fått et har utviklet seg de siste årene. Vi har en erkjennelse av at en krise eller en konflikt fremtidig eventuell krise eller konflikt ikke vil treffe bare ett nordisk land, men vi treffer alle de nordiske landene, og det det som gjør at vi samarbeider tettere og tettere. Ja, så det norske folk, altså politisk så vi også ganske tydelige på at det økt samarbeid, også militært, vil være med på å stabilisere situasjonen i Arktis. Sånn at det ikke noen motsetning mot det å bygge militære styrker, drive avskrekking og godt samarbeid her oppe, og det å holde et stabilt Arktis. Det här handlar ju bland annat om att vi ska förstärka vår möjlighet att samarbeta och utveckla det man kallar för interoperabilitet, det vill säga möjlighet att samverka i krissituation eller konfliktsituation. Ja, vi har ju en hel del övningsverksamhet tillsammans, exempelvis cross-border training på flygsidan ungefär en gång i veckan. Vi har en stor övning som heter Arctic Challenge Exercise, vi hade en övning som heter Northern Wind, vi har Trident Juncture, Cold Response, den här typen av stora övningar med många länder inblandade. Men här ser jag ju då att Finland, Sverige och Norge kommer att göra mer tillsammans. In the whole northern region, and we've noticed that.